För mig kommer den bästa inspirationen när jag rensar hjärnan. Jag går, jag springer och jag är på väg. Det är då det vanskliga blir lätt. Nya idéer och nya uppskrifter bubblar fram. Uppskrifter måste göra nytta. De måste fylla en funktion och ge en ny smak. Och jag vet aldrig riktigt vilken riktning jag går. Det är tufft och det är många idéer som vill fram. Men alla kan ju inte vinna. Men plötsligt så lossnar det. Jag lever för att inspirera och samla folk runt bordet. Och det bästa beviset är att se folk laga frisk och god sommarmat. Det är precis detta jag älskar, och så mycket god mat. Jag blir så oerhört glad när folk lagar mina uppskrifter, stoppar mig på gatan och säger tack. Jag hoppas du också finner inspiration i mitt sommarhäfte i Kiwi-butiken och på kiwi.no.